Den 15-åriga västsvenska flickan som fritogs från terrorgruppen IS är i Sverige igen. Det bekräftas av Utrikesdepartementet. Det var i tisdags som kurdiska myndigheter gick ut med att deras säkerhetsstyrkor hade fritagit flickan som varit fånge hos den Islamiska staten. För två månader sedan födde också flickan en son under fångenskap hos IS. Men om sonen är med flickan till Sverige är det nu oklart. UD vill inte gå in på detaljer som omfattas av sekretess.